Sator. Och Kent, Kent gick härifrån. Nej, Kent tröttnade på sin gitarr så vi ska ta en ny. Tyvärr. Det är en låt från en platta som heter Stock Rocker Nuts. Och den heter No Reason. We'll be right back.
sjunga här. Jag tror att den här handlar om att vara hög. Vara hög? Ja. Du har inte fattat någonting. Okej. Okay. Den handlar om att vara låg. Okej. Okay. Den handlar om Nässjö. Och Nässjös flygplats. Finns det någon flygplats i Nässjö? Det kanske inte gör. Jag måste ganska liten, men det är no place to land i alla fall. Det handlar om att åka racersäng. Jet slide. Yeah.
som hade samma typ av låtar. Vi har gjort en till sån. Det är ganska dumt att spela in den igen. Vi har gjort den imorgon och nästa låt kommer därifrån. Den heter You Don't Seem Real. Yeah.
Och den där låten hette You Don't Seem Real, för jag som inte hattar. Vi sa det ju rätt många gånger i refrängen, så att vi ska väl gå fram. You Don't Seem Real, alltså. Beprövat det där amerikanskt försäljningstrix. Ni kanske har sett, det finns en lampa som blinkar så här. Köp, köp. Så ni inte känner till, alltså. Det är så här mikrosekunder. Där! Köp! Köp, står det. Fast det står Pripps Blå på den. Så det är därför som... Att... Men köp Pripps Blå då, whatever. Vad är det för låt? Jag känner att vi har rört in oss här i mellansnacket. Okej, nu ska jag röra ut dig, men nu får du presentera en låt som heter Safety Belt for Susie. Den heter Safety Belt for Susie. En liten historia. Den som ändå var lite full. Här kommer del två på samma historia. Meanwhile, back in the States. Det heter Time and Distance. Danne. Han går i A, Danne. Okej, nu är mitt ord som kan vi slå ihop pinna. Börja på ett. We'll be right back.
Det kommer en liten komposition som jag nog skulle placera i facket punkrock. Nej, vi har spelat för dem en låt, så att det blir inget mer sånt. Är det någon som har åkt Vasaloppet någon gång? Är det ingen som har åkt Vasaloppet? Nej, då har ni hamnat rätt. En, två. Ja, då har ni hamnat fel. För han som skrev den här låten, han har aldrig åkt Vasaloppet. Det heter Black and White. Lite stämningspaus här. Alltså, kolla om det är någon stämning i bandet. Låter kanon. Oj, oj, oj. Den som ändå kunde läsa. Vill ni höra en gammal låt eller en ny låt? En ny låt alltså. Det är trevligt att ni vill höra en ny låt. Så då kör vi en ny låt. Shit, så skriver den här ner på toa här idag på soundchecken. Den heter Get Out of My Way. Get by town and get by way.
town and I'm taking drugs. And I'm smoking on chewing it back. I said, yeah. Det är kul att ha så mycket bästa kompisar här. Jag pratar om er, inte om någon annan här. Det är vi många som vill. Men det är inte alla av oss som har ett hem att komma till, ska jag berätta. Välkommen låt om socialt engagemang och sånt. Ja! Och sånt där jox.
Det är No Time Tomorrow. Ni verkar glada. Har ni fått mycket påskkyckling här? Har ni fått studiebidrag? Ja! Ni kanske inte är studenter. Det är väl tydligt universitetet. Är vi inte alla i livets hårda skola? Här ska ni få ett studiebidrag från oss. Den heter I'd rather drink than talk. I wanna be a
to lie. Smart like a Drake. No, I don't wanna know. Yeah.
Same old places, time after time. Sometimes I wonder if this is what it's all about. About selling out a picture of you, wishing I were back home. But I need something back right now. En typ en sån här B45, det är så här Volvo motor, tror jag. Vad sa ni förresten? Vi sitter där. Okej, that's my middle name. Ni är en levande jukebox, så... Det här är Pig Valley Beach. Det betyder ni en på juke.
Respect. Fan, Micke Olsson bara bankas i alla hår så bara slog sönder trumpen. Jag har läkt om med vatten för länge sedan, jag går på bärsen. Svårt stoppa nu. Så mycket för min White Christmas. Vi letar i minnesbanken här. Och det går sådär. Så hårdisken arbetar, eller man, du har en lite mer såhär floppy disk nu. Men det är floppy disken. Finns det en enda tonåring här inne? Ni som inte är tonåringar, ljug inte nu. Hur många tonåringar är det här? Du, hur gammal är du då? Ja, det är tre tonåringar. För det här är en låt som handlar om hur jag var tonåring. Vi har ingen aning, det var så jävla länge sedan, men vad fan man kan ljuga. Det är lite Teenage Kicks. United och behövde lite hjälp. Men ni kan ringa någon gång. Vi syns. Tack så mycket. I can't believe that I could be so badly mistaken.
Tack nu, ring oss någon gång. Men inte imorgon, för då ska vi sova. Vi ses, tack. Thank you.